Det var hundratals nya spel som visades på spelmässan E3 i Los Angeles tidigare i somras. Men det bara var ett av dem som fick journalisterna att tjuta av skratt. Peter, du och jag var ju på plats i Los Angeles för att bevaka E3. Och du var på en visning för just det här spelet. Vad minns du från den? Ja, det var ju ett... jag minns att jag såg ett väldigt vulgärt och smaklöst spel. Och mycket riktigt så skrattade ju journalisterna så att de tjöt. De hade byggt upp en biosalong på mässgolvet där man slussades in. Och ja, stämningen var där inne var sån att jag hade svårt att upprätthålla min sura kritikermin. Jag rycktes med i det här. Vi tänkte inleda det här andra avsnittet av Spela med att kolla på just det här spelet som heter Saints Row the Third. Hey Zemos. Don't wake the bitches. Burt fucking Reynolds? Who else could keep this town running? Well, if the Saints are gonna stay in Steelport, we need the Morningstar out of here. Put in your tampons and let's do this. Vad säger du, Gisela? Var det här så roligt? Framförallt var det ju urlöjligt och ganska finesslöst tycker jag, det känns tiden. Men jag är kanske inte riktigt målgruppen heller för den här sortens spel, så framförallt så känns det väl ganska poänglöst. Jag kan ju fråga er istället hur ni tycker att det känns som kille att bli tilltalad liksom, på det här sättet som i trailern. Alltså jag tycker att det känns snudd på förolämpande. För att det här är ju en genre som domineras av Rockstar som har ett historieberättande och en fingertoppskänsla som ligger så långt före nästan alla andra spelutvecklare. Så de framstår ju som idioter i jämförelse. Och Volition som gör Saints Row-spelen försöker skylla över det här genom att vara liksom klassens clown och så här flamsa till det. Och det blir ju bara ren Stefan och Christer buskis. Jag har svårt att se, liksom, jag skulle inte skratta åt det här om du var med i en film, varför skulle jag skratta åt det här i ett spel? Vad säger du, Peter? Alltså det bekräftar ju på sätt och vis många fördomar man har om spelarna. Att det är den här typen av spel man vill ha. Och det kommer väl att sälja rätt bra. Men ja, det är vulgärt och det är smaklöst, men jag kan ändå inte låta bli att se lite fram emot och spela det också, som en guilty pleasure. Okej. Okay. Med oss i studion har vi också Jim och Gonza. Välkomna. Hallå, tack. Ni ska senare tävla i vad som blir den andra kvartsfinalen i Tekken 6-turneringen som vi har här i Spela. Och vill du vara med i den här turneringen och spela i studion så ska du gå in på aftonbladet.se/spela och läsa mer om hur du kan ansöka. Och idag är den röda tråden i programmet prestationer. Vi ska prata om Nintendo som har underpresterat en del i år och vi ska prata om fantastiska spelarprestationer. Det här med att spela handlar ju ofta just om att prestera så bra som möjligt. Vad tycker ni? Är det ett bra fundament för spelmediet? Gisela, vad säger du? Ja, jag tror att det är därför man tycker att det är roligt att spela. Och man brukar ofta prata om flow i de här sammanhangen. Alltså där man har en perfekt matchning mellan utmaningen och förmågan hos den som spelar. Och målet är ju på något vis att man ska hålla sig i den här zonen hela tiden liksom när man har flow och då mår man som bäst. Där tror jag att det är bra ifall man har, tror att det är bra att det finns svårighetsgrader och att det kan vara lite finlir i så att man hela tiden kan befinna sig i den optimala zonen. Precis. Känner du att det finns något speciellt spel som verkligen lyckas extra bra med det här? Det är ju lite roligt med Mass Effect 3 nu som kommer till våren. De kommer ha ett actionläge, ett storyläge och ett RPG-läge liksom, som man kan spela kampanjen i beroende på om man vill fokusera på svåra strider eller svåra dialoger kan vi väl säga. Apropå prestationer så har ju svensken Marcus Persson nu sålt 4 miljoner exemplar av sitt spel Minecraft. Och vi publicerade häromdagen en artikel i Nöjesbladet om den lite okända historien om Marcus Persson och det som föregick släppet av Minecraft. Peter, du har lite mer koll på det här. Ja, det är ju vår mycket begåvade frilansare Johan Martinsson som hittade en kille i Motala som heter Rolf Jansson
som utvecklar ett spel och har gjort det i 8 år som heter Wurm Online. Grejen är att han och Marcus jobbade på det här spelet tillsammans för flera år sedan. Innan Marcus lämnade det här och skapade Minecraft. Och det finns väldigt stora likheter mellan Wurm och Minecraft. Skillnaden idag är att Rolf han är kvar i Motala medan Marcus har råd att hyra privatjet. Och jag tror inte att det går någon nöd på Rolf idag, men det, är ändå, det gör ändå lite ont i hjärtat då att läsa den där historien. Och du ringde upp Rolf för att kolla vad som egentligen hände mellan honom och Marcus. Och vi tänkte att vi skulle lyssna på det telefonsamtalet nu. Den stora grejen var att jag flyttade ner till Motala då. Och tog ett jobb här för jag skulle få barn. Jag tror att han kanske tyckte det var lite tråkigt att vi förlorade kommunikationen så. Men det får du fråga honom. Ja, vi frågade faktiskt honom. Han sa att, att det inte kändes tillräckligt kreativt för honom. Och att det var frustrerande för honom att han inte kunde påverka själva spelet så mycket. Ja, det förstår jag fullt och fast. Det, som sagt, jag var ju upptagen i serverprojekt och buggar och lösa prestanda situationer så att vi kunde ju inte samarbeta lika mycket längre så att då blev det naturligt så. Hur reagerade du när du såg Minecraft första gången? Först blev jag lite så här, oj är det här Wurm? Men sen så insåg jag att det är kuber och sen så är det inget MMO heller och det är min stora, stora intresse liksom. Så. Vilka likheter tycker du att spelen har? Det är vatten, berg, träd, djur, spindlar. Ja, det är klart att han har dratt nytta av det vi har jobbat med. Det är ingen tvekan om den saken. Du, Marcus, han är ju mångmiljonär nu. Mm. Vad känner du då när du hör såna grejer? Gött för honom. Han har ju gjort Minecraft. Jag är väl. Det kommer gå bra för Wurm också. Vad tycker ni? Är det synd om Rolf? Jag skulle vilja vända frågan till dig. Vad tycker du som följer indie-scenen så nära och vurmar för den? Du, alltså, nästan vilken indie-utvecklare man jämför med Marcus Persson så ser det ut som att det är synd om dem. Men han känns som en lite skev måttstock för att mäta liksom, hur man ska ha det materiellt ställt som indie-utvecklare. Sen har ju han fått ta emot en del skit också. Alltså, Minecraft är väldigt folkkärt, inte minst i Sverige förstås, och en stor succé. Men jag läste en tråd på en forum nyligen till exempel som hette något i stil med att Minecraft är det sämsta jävla skitspelet någonsin. Och där en användare gick igenom alla sina klagomål. Det var så ful grafik, det var så dåliga admins, han har blivit så orättvist behandlad. Folk kom och förstörde hans spelvärde hela tiden. Så det, när man är framgångsrik så kommer ju det här hatet på köpet. Jag tror att det kan vara svårt att jämföra också. Man tänker liksom att om de hade fortsatt jobba tillsammans så skulle den här killen ha följt med på den här resan liksom, och att han också skulle ha blivit miljonär. Men det kan ju lika gärna varit så att Minecraft aldrig hade kommit till stånd ifall de hade fortsatt jobba tillsammans. Liksom att han kanske behövde, det här behövde hända för att spelet skulle hända också. Så det är liksom svårt att säga att det skulle kunna ha blivit på något annat sätt heller. Men han verkade må ganska okej. Ja, men han vill ju absolut inte säga att han är på det minsta sätt bitter. Nej. Tror ni på det? Ja, han har ju sin fru och barn, det är ju inte så illa heller. Nu går vi in i den hetaste spelperioden på hela året. Inom loppet av bara några veckor har bland annat Battlefield 3, Modern Warfare 3, Skyrim och Assassin's Creed Revelations släppts. Vad är det för spel som ni tycker är hetast nu? Jag har inte hunnit spela Skyrim än, men jag vet att jag kommer att finkamma varje millimeter av den världen Bethesda har byggt upp. Gisela, är det något som du också planerar att göra? För mig är Skyrim absolut det mest efterlängtade spelet det här året. Testa spelvärldar har så mycket liksom, immersion att det kommer bli fantastiskt.
Okay. Själv tänkte jag inte spela Skyrim, utan jag kommer upptagen med Halo Anniversary, eftersom Halo är mitt favoritspel, eller hur? Och Ultimate Marvel vs. Capcom 3. Ja, för att en stor skräll. Eller hur? Originalet som jag bara gav 5 plus, så att det blir väl 6 eller 10 plus den här gången. Ja, om du kan hålla dig till det. Yes. Dessutom så börjar det bli dags för Mario 3D Land och nya Zelda-spelet Skyward Sword. Och det här är två väldigt viktiga titlar för Nintendo som har haft ett tufft år, kan man säga. De redovisar en halvårsförlust på 6,4 miljarder kronor. Vilket bland annat beror på att de inte har sålt så många av 3DS som de hade räknat med. Vad tror ni? Hur illa ställt är det med Nintendo egentligen idag? Ja, man kan ju aldrig räkna ut Nintendo. Det har man ju visat genom åren att de är så pass kreativa att de vågar satsa på nya prylar. Och vissa funkar väldigt, väldigt bra och andra floppar. Det är inget nytt det som sker nu. Däremot så tror jag att de måste lära sig och förstå den uppkopplade världen. De är fortfarande för dåliga på online och det tror jag kommer bli viktigt för dem och det måste de inse. Mm. Gisela, tror du? Jag känner också att de här konsolcykeln liksom blir lite mot sitt slut nu. Jag känner att Nintendo har ju tappat lite på slutet, uppenbarligen. Jag tycker också att de kan satsa kanske lite mer på alltså, spelen som ska sälja konsolerna och inte bara prylarna. Men de är ju först ut nu nästa år med Wii U i den nya konsolcykeln, kan man säga. Precis. Ännu en av deras många kreativa nysatsningar. De har en lång historia av mer eller mindre galna experiment. Bara vissa har verkligen gått hem och blivit stor succéer och vissa inte fungerat alls så bra. Deras mest kända flopp är ju Virtual Boy. Mm, som du har testat och älskar och tycker är världens bästa spelkonsol. Jag tyckte att den var jävligt häftig fram tills jag testade 3DS. Alltså det är en väldigt cool prototyp till 3DS. Alltså det är ett virtual reality visir kan man säga, som står på ett ställe som man liksom har, man ska titta in i det och sitta och spela med en handkontroll, och så är det liksom en svart och röd 3D-spelvärld som helt liksom omsluter ens blickfält, och det är väldigt fascinerande. Många tycker att man vill kräkas efter 30 minuter. Jag har bara spelat den kanske 5-10 minuter åt gången. Jag har inte gått så långt i mina experiment att jag kommit till den punkten, men jag tycker att det är en väldigt häftig grej. Men apropå prylar så har ju Nintendo också lite mer analoga rötter. Vi får inte glömma Love Tester från 60-talet. När man håller i små metallkulor och ser hur mycket spänning man har med en annan person. Som bygger på samma teknik som lögndetektorer och Scientologikyrkans terapimaskin som de använder. Bygger på också egentligen samma enkla spänningsprincip. Det var ju Gunpei Yokoi som gjorde Love Tester, och han gjorde även en annan maskin som heter Ultra Machine som slungade ut små pingpongbollar som man skulle slå med en plastklubba. En annan snackis när det gäller Nintendo just nu är ju det här med att Link i nya Zelda-spelet Skyward Sword är högerhänt, vilket har uppretat en del fans. Peter, vad är grejen med det egentligen? Ja, jag tror att de vänsterhänta har haft sin alldeles egna ikon i en herrans massa år, och det har varit Link som har hållit sitt svärd i vänsterhand. Men till Wii-versionen av Twilight Princess så spegelvände Nintendo hela världen så att Link blev högerhänt, därför att de flesta håller Wiimoten i höger hand. Men han var alltså vänsterhänt i samma spel på GameCube? Ja, precis. Och nu i nya Skyward Sword då, så är han återigen högerhänt. Och det är för att Nintendo inser att majoriteten av spelarna är högerhänta, och då blir det mest naturligt att ha Wiimoten i höger hand, såklart. Men det har ju också fått de vänsterhänta som gillar Zelda väldigt mycket och bekymrar sig för att det ska bli svårt att hålla Wiimoten i vänster hand samtidigt som Link är högerhänt på skärmen. Men de som har spelat det här säger att det funkar alldeles utmärkt, så jag tror inte att det är något problem. Och kanske tycker att det är en liten skitsak. Men jag tror att alla vi är väl högerhänta, och det är lätt att tänka att man vet inte riktigt hur det är och går runt och vara vänsterhänt när man är det. Jag tror att om man har haft ett spel som man har känt liksom var lite
för en själv så är det klart att man inte vill att det ska bli svårt att spela helt plötsligt eller konstigt. Det säger ju något om hur mycket känslor Zelda väcker också. Det är så oerhört passionerade fans som lägger sig i precis varje detalj av spelen. Nintendo, ja, eller hur? Nu har vi kommit till veckans klipp. Eftersom vi har pratat om prestationer idag så tänkte vi visa några fantastiska spelarinsatser. Bland annat ett par otroligt begåvade 9-åringar. Ett världsrekord i Tetris och vad som kan vara det bästa kastet i Angry Birds någonsin. Nu är det dags för den andra kvartsfinalen i vår stora Tekken 6-turnering här i Spela. Och är det här någonting du skulle vilja vara med i så ska du gå in på aftonbladet.se/spela och läsa mer om hur du kan ansöka. Jim och Gonza, välkomna. Jim, hur tänker du inför den här kvartsfinalen? Gå in schysst, spela en rättvis match, försöka vinna. Gonza, hur ska du kontra den här rättvisa taktiken? Kör tunga grundslag, kör med Paul, klassisk spelare. Så vi får se, Jim är bra, så det blir en tuff match. Det låter ett bra val i alla fall. Då är det bara att köra igång. Lycka till. Tack så mycket. Det är alltså Gonza till vänster som Paul, Jim till höger som får Ang, som tar kommandot. Se om Gonza med sina tunga grundmoves kan kontra detta. Nej, det är Jim som tar den första ronden. Första ronden av tre. Han sparkar den alltså. Han är giftig och Arang med sina snabba sparkar. Det gäller att komma tätt in på det. Vi får se ifall Gonza kan reducera eller kvittera. Klassiska Paul-moves där. Tacklingen. Se om man kan följa upp det. Väggkombo. Och det är kvitterat. 1-1 alltså mellan Jim och Gonza. Ska vi se hur det går i den avgörande ronden. Fan, det är jämnt. Bara en litet övertag. Det går snabbt nu. Paul kommer med en snabb hem där. Den går mot väggen och ska det avgöras. Och det blir Jim som plockar hem det. Grattis. Väldigt tajt sista rond. Jim, grattis till den här vinsten. Tack så mycket. Det känns jävligt bra. Det känns snyggt spelat. Vi kommer ju ses igen i semifinalen. Ja, fuck. Så det var hemma över. Jag var ute med nerverna för det. Ja, men nu kan du det här. Ja, jag känner. Nu sitter du nästa gång. Så tack ni båda för att ni kom hit. Tack själv. Tack själv. Och Peter och Gisela, tack för att ni var här också. Och vi ses ju nästa vecka.